Tjena alla glada! Eftersom det var så många som kommenterade box i förra What's in the box-klippet, så står jag här med min sambo Emilia. Det som kommer hända idag är att Emilia kommer gå in och handla beten för 450 kronor. Minst 3 stycken. Jag kommer inte veta vad det är. Och likadant kommer Fredrik sambo göra, Tove. Så ja. Då går vi in och handlar. Den. Tror jag tar... Jag kör den för er. Så tar vi... Jag kör den. Hej, jag heter Tove och jag är Fredriks sambo. Idag ska jag hjälpa Linus och Fredrik och välja ut några beten till deras fisketävling som de ska ha imorgon. Så vi går och kikar här borta. Jag har valt den och den. Nej. Sen har jag valt de här två jiggarna. Dels för att jag gillar att det glittrar och att de är rosa. Det är min favoritfärg. Mer regler kommer grabbarna ta i båten imorgon. Så nu önskar vi dem ett skitfiske. Let's fish! Jajamän! Nu är det dags! What's in the box girlfriend edition. Som sagt, tjejerna har varit och handlat åt oss. Så vi är riktigt taggade på att se vad de här betarna kan leverera. Reglerna är enkla idag. Största redan vinner. Vi har fått byta ställe då det ligger is på den sjön vi skulle fiska i. Men det hindrar inte oss. Men jag tycker att vi ska inte ödsla en tid. Så nu drar vi ut och ser om de står där borta. Let's fish. Kör. Då var vi ute. Reglerna är simpla sagt. Största redan vinner. Men vi kommer få välja en låda. Man kommer få säga en siffra mellan 1 och 9. Och den siffran man säger, den lådan blir det. Man får inte byta bete. Först man får fisk på betet. Och då är det gädda man ska få. Det finns även gös och abborre här såklart. Men det är gädda du ska få. Får du en gädda, då får du byta låda igen. Inte svårare än så. Nu kör vi. Så där. Fredrik står med ryggen emot oss. Han kommer få välja en siffra mellan 1 och 9. Då 1 är längst däråt. Och 9 är längst däråt. Fredrik, en siffra? 7. 7, ska vi räkna här. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Det här är ditt. Fan. Mm. Spännande, spännande. Ja, vill du välja en låda nu då? Ja, tack. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Denna är din. Vad kan det vara? Vad kan det vara? Ja, men då riggar vi upp det här. Och så kör vi. Nu kör vi. Let's fish. Let's fish. Ja, då kör vi då. Pig Shad Junior. Fy fan vad bra. Jag kommer... riggar den här med en stinger från JM Rigs. Ni hittar dem på Instagram. Kommer även länka dem i beskrivningen. Kommer rigga dem en sån och en kärloskruv till att börja med. Får vi se. Jajamän, då ska jag öppna lådan. Det är ingen rassel. Så jag misstänker att det är en jig.
Den här, som sagt, fixade Tove åt mig. Det kommer bli riktigt spännande att se. Nej, jag tror på den här. Jag tror på den här. Vi gör så. Jag tänker rigga den här med... kommer se lite konstigt ut. Men jag tänkte dra en offset-krok i den. Som att den har några spår. Och sen sätter jag en stinger uppe på ryggen. För då kan jag dra den här riktigt grunt. Eller, ja, och även i botten om jag så vill det. Så vi riggar i ordning där, så kör vi. Kolla på den här. Oj, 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 vad den dansar fint. Den här är livsfarlig kan jag säga. Tar vi första kastet. Och det jag tror på idag, eftersom det är så kallt i vattnet. Långsamt fiskad. Många vevstopp. Låt det sjunka till botten. Ge gäddorna tid. Nu väntar vi på ett stenhårt hugg bara. Som sagt, det är 15 januari. Nej, 15 februari är det. Oj, jävlar, hade jag hugg. Det var en köldknäpp nu. Det var 6-7 minus igår natt. 2 minus i natt. Så jag tror att fisket kommer vara jättetrögt idag. Men jag tror att vi kan ha chans på en lite bättre fisk om vi får fisk. Men det vet man aldrig. Men det är jättegrunt i vattnet. Ganska grunt. Strömmar på lite. Så vi får se. Jag tror vi kan med en dag med många kast och få hugg. Men då måste man vara på tå hela tiden också ifall det hugger. Och regnet avtar inte. Regnet ökar. Kan dock vara ganska bra då vi gärna vill att isen släpper. Då vi ska fiska imorgon också och kan hoppas på att där vi skulle fiska idag kanske är öppet imorgon då. Men det vet man aldrig. Det ska ju blåsa lite idag och regna så att det kan ju göra så att isen släpper på de flesta ställena. Och även kanske idag att vi kan fiska på lite större yta för det är, vi är ganska begränsade just nu på en liten yta där det är öppet vatten. Ja, det händer en liten olycka. Jag drar iväg ett kast. Haspen slår tillbaka. Jag ser bara hur mitt bete seglar rakt iväg. Som sagt, jag måste ta en ny låda, ett nytt bete. Så jag vänder mig om. Så säger jag en siffra så kör vi ett nytt bete. Jag väljer... Ja, vänta här nu. Klart? Ja. Nummer 3. Uno, dos, tres. Är det så? Hårdbete. Hårdbete. Spännande. Slit upp det. Får vi se vad det är. Kolla, kolla, kolla. Det är en Vestin Swim. Den där tror jag på. Lite rassel. Nu har jag stått och kört jig här ett tag. Jag tror att den här kan leverera. Nu kör vi. Let's fish. Vi stod precis och diskuterade det som jag tagit upp förut en gång. Men det här med att man, när man får fisk, att man är medveten om vad man gjorde när man fick fisk. Det var så tydligt när jag var ute förra gången och filmade lite. Jag har en film när jag får ett hugg. Han har fisk. Yes. Snyggt. Just dig framme. Vestin Swim, vet du. Jag sa att Fredrik skulle få fisk. Kul. Första gösen för 2020. Just för den här tävlingen så gills den ju inte. Så att den får snällt simma hem igen så hoppas vi att gäddorna klipper istället. Bye bye. Amen. Som jag sa alldeles nyss, om ni
hörde kanske. Det var att man känner man medveten om hur man fiskar när väl fisken hugger. Och det var så tydligt när jag var ute sist. Det tänkte inte jag på när jag väl fiskade. Utan jag såg när jag kom hem och skulle börja redigera filmer att jag körde med sin svim som Fredrik gör nu. Och han gjorde precis som jag sa till att jag gjorde. Och så fick han fisk. Men jag drog med sin svim långsamt så här så den verkligen vibrerade lite snabbare. Vevade upp slacket och gör ett vevstopp. Och började veva igen. Och då kommer hugget. Och när jag var ute och fiskade då var jag inte medveten om hur jag gjorde det. Och hade jag varit medveten om det, då kanske jag hade fått fler fisk på det här sättet. Så man ska hela tiden försöka vara medveten om att nu vevar jag snabbare och gör ett vevstopp. Och det hugger. Att du vet att då testar det en gång till. Det kan vara en slump eller så är det inte det. Och ibland är det det som gör folk till en bättre fiskare. De är medvetna om hur de fiskar hela tiden. För att du kanske gör ett snabbt vevtag och sen ett vevstopp. Men inte tänker på det och då hugger fisken. Man ska hela tiden vara medveten om hur man fiskar för att bli en bättre fiskare tror jag. Så det är ett litet tips från mig. Eller från oss, bättre sagt. Som jag tror att man måste tänka på. Även både jag och Fredrik måste tänka på det väldigt ofta. För man tänker inte ofta. Man står och snackar skit och man... Det bara är liksom... Jobbar med spöt, vevar hem slacket. Jobbar med spöt, ser du hur stinen vaggar fint. Jobbar in slacket. Jobbar in, ja där kommer vassen, herre. Det sket sig. Gjorde du det första gången också? Nej, vad gör du? Nej, jag... Gjorde du två gånger? Nej. Ja, då hade jag hugg. Jag väntade på den här, alltså jag väntade så här, jag bara, fan var det där? Så bara, när du gjorde, då kände jag att, ja då hade jag hugg. Var kameran igång eller? Ja. Ja, då har vi åkt upp igen. Testa lite högre upp i den här lilla kanalen om man säger. Det är inte jättebrett här. Men som vi ser utåt här så är det ju, det ligger ju is. Vi har ju en kant som går här. Så det är ju is högre upp. Ja. Så vi tänkte vi åkte upp här, så driver vi ner igen. Kastar av kanterna. Får vi se då, det är som sagt, det är ju sekt idag. Men någon gädda ska vi väl lyckas lura upp tycker jag. Så att vi får arbeta oss igenom boxarna framförallt. För en gös nöjer vi oss ju inte med. Kom igen nu. Så. Nu ska vi grilla lite korv. Vi behöver få oss lite energi och lite varm mat. Så vi kanske kan lyckas ta någon gädda. Det går ju inte så bra tyvärr idag. En liten gös och typ två pet. Dagen till ära så inviger vi våran nya VB-grill. Som är driven på gasol. Det som är bra med den är att vi kan ju ha med den och grilla även i båten. Och vi kan ju ta med den upp på land. Den är skitsmidig att ha med. Den får plats i en lite mindre låda. Den är lätt att packa ner och gasoltuben är ju inte allt för stor heller. Men vi är riktigt hungriga nu på lite varm mat. Så vi tänkte käka och så drar vi ut och fiskar lite gädda sen. Och medan maten... ligger på grillen och blir varm så tänkte jag faktiskt plocka upp lite skräp. För det ser för jävligt ut här. Det är skittråkigt att folk lämnar så mycket plast och burkar och grejer efter sig. Så att vi gör naturen en god gärning. Och det hoppas jag att ni andra gör också. Om ni ser att det ligger skräp, har ni en tom påse eller ja, släng in det i båten och ta med er in i bilen och kasta på närmaste returpunkt eller soptipp. Så jag tänkte plocka lite. Inte bra. Inte heller bra. Så då, ska vi ta och käka? Är korven klar? Kolla! Jag äter upp den. Ja, ta en till. Jag är hungrig.
Vad gör du, Fredrik? Ja. Jag kastar antingen bort ett till bete. Jag kastar lite långt kan man säga. Sitter fast i träd. Han kan inte sikta graven. Ja men. Säg då det. Ska det vara bete nummer två idag? Han... Oj, han lyckades få ner det. Nu sitter han i vassen. Fisk, fisk, fisk. Nej. Den här gäddan ger mig ledningen. Jag måste ju mäta den faktiskt, fast den är jättekort. För att vi tävlar det faktiskt. Oj, mitt spö håller på okej också. 54 centimeter. Han ska få simma hem. Tack för en god fight. Ja, den där. Har vi kämpat för. Ja, verkligen. Så, det var... Nu får du ta en ny låda, Linus. Jag får ju det. Sådär då är det bara 6 lådor kvar. Linus, ett nummer, 1-6. 5. Nummer 5, då har vi 1, 2, 3, 4 och 5. Den där blir det. Långsmål. Är du säker? Ja. Haha. Ja. Ska du ha något att öppna med? Kartongen är så blöd. Ja, kolla! Vad tror du? Nej, jag tror inte just det faktiskt. Men man vet aldrig. Fick en buss till Jörk ju. I färgen Hitta Nemo. Jag tror ju tyvärr inte riktigt på de här skrikiga färgerna. Inte alls överlag. Och speciellt inte nu när det är så kallt i vattnet. Det här är mer en efterleksfärg när man... När den har lekt och de hugger på allt, då kan det här vara riktigt klockren enligt mig. Vad brukar ni fiska med för färg nu när det är så kallt i vattnet? Kommentera gärna nedan här. Vilken färg ni gillar bäst när det är kallt i vattnet? Nu när jag fiskar bustergök så brukar jag tänka på att jobba hem betet så här. 1, 2. Och sen låter jag det verkligen ett långt vevstopp. Och sen några ryck igen. Och ett vevstopp igen. Så fisken verkligen hinner få chansen att tänka när det är så kallt i vattnet. Så några ryck, långa vevstopp. Och jag, alltså vevstopp upp till 5-10 sekunder ibland är effektivt. Så man ska inte vara så feg på att låta betet vara kvar i vattnet. Ge fisken tid när det är så kallt. Den lilla fisken vi knyter hade jättemycket iglar på sig. Och det betyder att de står ju still och trycker. Så fiska inte för snabbt, var inte för stressade. Är mitt tips när du fiskar bustergök när det är kallt. Ja. Uff. Vilket hugg det här var. Det är bättre. Ja. Du, akta mig. Tack. Kanske en 60 fisk i alla fall. Välmatad. Fin skärgårdsgädda, tyvärr inte så stor, men roligt att vi redan fick lite fisk. Min andra gädda för dagen. Nästan 68 eller? Ja, tror jag han är. En liten parvel, men en fisk i alla fall. På en orange bustergök, som jag verkligen inte trodde på. Roligt. Han ska simma hem. Snygg. Är slämmig. Ja, det är så det ska vara. Nu ska jag byta låda igen tyvärr. Det verkar ju vara hett det här vetet också. Så ja, vi ser vad jag får härnäst. Linus har vänt sig om. Nu ska vi blanda lite. Där.
en där. Ska vi se då? Vänta, ska backa bort lite. Snäpp lite kvar. Ja. Den skulle jag vilja ha. Jajamän, Linus. Säg en siffra mellan 1 och 5. 1 är eller där? 1 är höger. Min höger? Mm. Ja, men nummer 5 igen. Nummer 5 vänster alltså. Det här är ett gummibete. Det jag har slagit in då, så jag är därför inte kan kolla. En puls här. Var inte riktigt vad jag hoppas på, men man vet aldrig, så jag ska inte säga för mycket. Men jag hade velat haft den här Max Snack, heter det så? Max, den nya från Abö i alla fall, som sjunker, den lilla. Men vi riggar i ordning den här och sen ser vi om vi kan ta det till. Let's fish. Då är vi tillbaka där vi startade. Mörkret börjar falla här snart. Och ja, inte fått så mycket fisk idag, så att man är lite besviken. Vi har ju alltid så höga förhoppningar att det här ska bli en rolig tävling. Någonting kul för tittarna att se när vi testar olika beten, köper ut grejer och drar mycket fisk framförallt. Men nej, idag lyckas vi inte. Men jag tror vi kan skylla på att det är kallt i vattnet. Isen ligger på halva sjöna där vi har varit. Så ja, jag tror moder natur kickade ut oss rätt hårt för att det här skulle bli ett lyckat fiske. Nu lär jag sitta fast i vassen. Vi kör ett tag till. Vi tänkte kasta av den här lilla pölen. Till solen går ner, tänkte vi. Vi gör väl en liten avslutning uppe på land sen. Vi har en vinnare. Nej. Linkan Krossler. Jaha. Då var det slut för idag då. Tyvärr. Ja. Mörkret faller in. Klockan är inte så mycket nu, men det blir mörkt tidigt på så här tidigt på året. Vinterhalvåret. Exakt. Det var otroligt segt. Nästan ingen fisk alls. Fredrik lyckades dra sin första gös för i år. Mm, det var bra. Ja, bra. En liten nacka. Ja, det var det. Men gös i alla fall. Ja. Och jag lyckades i alla fall dra två gäddor till slut. Mm. Bra jobbat. Tack. Ja. Du vinner med 68 cm i topp. Det är nästan lite pinsamt att säga. Men ja, det är ju lite med de här tävlingarna vi gör. Man blir glad för all fisk. Och speciellt när det har varit så trögt. Då, ja, precis. Då är all fisk rolig. Ja, men det är det faktiskt. Det blir glädje i båten så fort det blir lite spratt eller spöna. Exakt. Ja, men vi avslutar här. Och som sagt, tack för att du har tittat. Glöm inte att trycka på tummen upp. Börja prenumerera på vår kanal om du inte gör det redan. Ses vi i nästa avsnitt. Skitfiske på er. Let's fish!